förenkla så långt som möjligt. Vi börjar med A. Då har vi 8, x är där med x. Så har vi 9, x genom 3x. Så har vi bara 3. X dividerat med x blir 1 och sen 9 dividerat med 3 är 3. Och har vi här 5i, italienaren. Sen vi har negativ 10i. Ja, negativ 10i. Så blir det 5 och 10, det blir 2 här och 1 där. Och sen i blir 1 också. Så har vi negativ genom 2 eller negativ halv.